Rampen. Det spenderade man åtskilliga timmar nästan varje dag med att åka fram och tillbaka, upp och ner och från sida till sida ända tills mörkret gjorde sitt intrång. Vissa dagar kände man för att åka på andra ställen runt om i Ockelbo. Eller när vädret var dåligt kanske vi tog tåget till Gävle eller Bollnäs för att åka där. Men rampen var alltid den centrala mötesplatsen. När rampen sedan revs kändes det som att någonting väldigt värdefullt hade tagits ifrån en, och för en kort period var det inte lika roligt att åka något mer. Sedan dess har det byggts nya skateparker i både Sandviken, Bollnäs och Gävle. Men den här filmen handlar om det förflutna, närmare bestämt mellan åren 2006 och 2008. Dun, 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 dun. Ja, nu ska Björn droppa. Var tar du mun på det? Kolla där nere. Ett, två, tolv! Det är fan ingen 3-6. Ta det lugnt, han kommer snart. Wow! Ja, nu höjer vi. Nu höjer de ännu mer. Dun, dun, dun. Nej, synd. Wow! Snyggt! Nu höjer vi ännu mer. Vi skiter bärden och tar stolar istället. Som vi höjer med. Och nu höjer han för den sista gång. Nej! Tror att han kommer klara det, Petter? Ja. Ja, usch och fy på dig. Ja! Wow! Nej, jag packar inte ens, jag hoppar över. Självklart. Dag igen.
Perfect run. Ja, det där var inte så lyckat, eller hur? Nej. Handicap manual. Nej, stopp. Lite högre upp kommer den också. Dun, dun, dun. The pig. Jävlar. Ja, var ska han nu då? Wow. Ja, det var någon som sa att vi lär ställa tillbaka bordet, fast jag tycker det är en bänk, men någon skulle ställa tillbaka den, så nu fixar jag det. Oj. Jag tycker vi låter bli den där fjuttiga trappen. Ja, den är så fjuttig så att det är liksom, det är ingen idé att hoppa över den. Eller inte du? Sträck den mellan gårdarna. Ska vi försöka igen? En 360. Oj. Yeah. Nej, du vill inte ha dina pengar. Ja, nu åker vi tåg här.
Tjena. Ska vi gå tillbaka till streetytan? Streetytan. Ingen dörr har han, vet du. Värdelös toa. Nu åker vi från bollen så här. Hej då, Bolle. Jag saknar det. Ah! Aha. Ur fokus. Nej! Jag missade. Jag vill inte få fokus. Oh, jävlar. Flimme. Kör nu. Jag trodde du skulle göra en kickflip, ja. Ta med fart, det är ju massa axel i vägen. Massa axel, upp. Och han försvinner i mörkret. Det är bra, men jag måste säga att det var lite ur fokus. Nej. Ja, det är fint att starta här i jävla i alla fall. Ja, det tycker jag. Nu när jag har filmkameran och allt. Ja, hade du landat lite mer ditåt så hade du klarat det. Fan vad bra! Hur var det då? Ja, jävligt snabbt. En gång till. Ja, bra.
Den är av. Vi... Ja, då var det kört. Nej, vi fortsätter ändå. Okej! Okay. Ja. Ja, det var väl andra skateboarden för idag då. Hur känns det? Åt helvete. Eller hur?